God morgon och välkommen till en ny video. Idag tror jag det är den 26 juni. Klockan är 9:30. Och jag och båda tjejerna ska åka till veterinären. Lovis fyller ju 12 veckor idag. Så att det är den här 12 veckors vaccinationen som vi ska göra. Och dessutom så ska vi titta på lite andra grejer för att... ja, vi tar nog det sen. Så här sitter de båda två. Och ni är duktiga. Zelda sitter fortfarande i den lite större buren och Lovis sitter i den pyttelilla, vilket nog inte är helt rätt. Så det här är nu sista gången hon kan åka i den. Och sen har hon nu växt ur den. Ja, jag hoppas verkligen jag kan filma lite inåt veterinären. Det hade varit kul att liksom se hur saker och ting går till där inne också. Och shit vad det varmt. Alltså det är nog årets varmaste dag idag. Då var vi framme. Jag höll ju på att glömma vaccinationsintygen hemma. Men nu har jag både Lovis och Zelda med mig. Zelda ska inte vaccineras idag, men jag tänkte vi ska titta på... Jag tycker hon har lite ögoninflammation. Så jag vill att de ska titta på det. Duktiga vi är. Nej, jag vill inte. Jo, vi ska ju ha ett barn. Varför filmar du inte ni? Nej, de är helt galna här inne. De är helt knäpp här inne, Zelda. Oj, oj, oj. Uff, ja. Ja, jag tycker hon har varit lite skitig i ögonen. Jag har försökt torka ur den lite idag. Mm. Ska du fortsätta med? Okej. Okay. Det är bara yttre öron. Okej. Det är inte där inne. Nej. Oj, oj, oj. Men hon kliar ju sig aldrig eller sånt, så jag tänker att jag inte satt något. Typiskt valpet. Men det är... Ja, vilka vassa tänder du hade. Mm. Vet jag att det är bevis mot dig nu att du bits. Ja, kan man säga. Mm. Vad har du gjort på magen då? Det känns lite torr här. Ja, hon har lite små prickar och lite röda. Mm, det också. Och sen ganska vanligt på valpar. Har hon kissat mycket eller? Nej, inte mer än... Det är riktigt många slickat så här. Okej. Men jag tycker däremot att det kommer lite gojs från... Liksom från... Ja, det kan vara därför. Okej. Det är ganska vanligt på unga hundar. Ja, för jag får mig att Zelda också hade det när hon var liten. Mm. Och då pratade vi om att det kanske var att det var kallt i snön och att hon hade magen sån här. Eller så. Brukar växa bort. Okej. Jag lägger den här så vi kan skriva på den. Tack. Nej, men skulle det vara så... Skulle det vara så att du märker att hon har mycket kisseriproblem och sådär, då får vi ju ta och titta närmare på det. Okay. Oftast så växer det här bort. Är det att hon kissar mer då eller att hon inte kissar? Kissar mer. Kissa. Så okay. Ska du vara modig nu? Det kan jag säga. Mm. Jag blir här lite kanske. Mm. Vad är det hon får nu för någonting? Det är mot valpsjuka och hundpest. Och kennelhosta. Okej. Så att det är det man brukar säga, den större vaccinationen. Mm. Så, duktig du var. Vilken duktig liten tjej. Ska du ha en sån? Oops. Oj, oj, oj. Nu sprang du i bild. Ska du ha en sån? Mm. Glass av och för in. Ser man någon chip också? Det kan vi hoppas. Riktigt. Bra, tack för idag. Tack så jättemycket. Nej. Oj. Jag ska ha den här också. Jag visste gärna det. Vad duktig. Vad sån du kan. Så. Just det. Jag tänkte bara ha med dig också. För jag tycker att hon har varit lite gigg i ögonen. Sen den här kom. Mm. Kan det vara någonting som den här har haft med sig? Okej. Okay. Och lite röd också. Mm. Det är framförallt höger ögat. Ja. Skulle du kunna skriva ut lite droppar till henne så jag tror att det lugnar ner sig snabbt. Mm. Ja, du tycker jag. Jag skriver lite droppar också. Tack så mycket. Ska du ha sån godis? Oj, kan du också ha det? Då får jag
får du sitta ner. Sitt. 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 Nu så var vi redo. Och ni kan. Så, ni kan. Oj, hoppsan. Så, och så. Och så ska vi ha i pappret här. Hon tycker inte riktigt om att vara här. Måste jag säga. Det är sant. Hon kan bara iväg. Ja. Jag vill iväg. Jag är inte färdig den. Jag är inte färdig. Nej, jag har någon svans. Är det olika då? Nej. De är samma ras, men de är, vad jag vet, inte alls släkt. Nej. Men däremot, alltså de, i kullen så kan det vara vilket svanslag som helst. Ja, det var det. Jag tänkte, kan det vara det? Mm. Så hon har ju ett syskon med jättekort svans. Och hon har tre stycken med lång svans. Jaha, så det kan vara så. Mm. Mm. Ja, jag bara gillar den. Tack så mycket. Men det är Pembroke. Ja. Mm. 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 Det är så duktig alltså. Ja. Kan vi se vad du väger nu? Ja, tack så. Ja, de har börjat göra det. Ja. Men det är ju hela tiden på Zeldas villkor. Ja, alltså. Hon är, och hon är ju rätt så bossig överlag med hundar. Så att, men jag tycker hon alltså, klarar det väldigt bra, den lilla. Ja. Och verkar förstå. Stabil och fin, alltså så ja. Mentalt. Jättebra. För du går ju passa, eller? Oj, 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 du skulle bara gå hem. Kan du vara här? Bra. Duktig. Oj. Nej men gud. Det var ju inte dåligt, tjejen. Va? Alltså hon har varit uppe i 13,5 ett tag. Jaha. Herregud. Hon kändes fin nu alltså. Alltså jag tycker det är så svårt. Ja fast hon är fin. Men hon har inte så mycket att ta av nu ju. Oj. Sälla kom. Vad har vi den lille bara? 3,7. Oj, så lyckliga. Oj, vad ni kan. Så lyckliga. Ja, lyckliga. Det var ju jättekul. Det här var hennes favorit ett tag. Kan du backa den? Backa den. Du är duktig. Livet kan vara det. Jag får vara så lång. Ska vi gå nu innan liten behöver kissa? Ja, jättekul att se er. Ha det så bra nu. Lycka till. Jag håller tummarna. Hejdå. Alltså det gick ju hur bra som helst. Så himla duktig de var. Och liksom... När man blir bemött i dörren med folk som kommer och säger åh, då kan det ju bara bli hur bra som helst. Sitter ni där bak nu? Är duktiga? Ni var jättefina. Det mest chockerande var ju att Zelda hade gått ner typ 2 kilo i vikt. Var har de kilorna suttit? Hur tjock har hon varit innan? Jag fattar ingenting. Nu tänkte jag att vi ska gå in här på Arken Zoo och se om de faktiskt har en sele som kan passa Louise. För jag är lite rädd ibland, alltså om man går när det är mycket bilar och så, så är jag lite rädd att hon ska så här börja backa och få halsbandet över huvudet. Och då blir lös liksom i trafiken, och det vill jag inte. Så jag skulle vilja ha en sele som sitter väldigt löst typ, men ja, det är jättesvårt. Det är väldigt svårt att hitta en sele som passar den här lilla kroppen, tror jag. Det är min tanke nu, och så ser vi vad jag säger om 10 minuter. Kom så. Vi går in här. Hej. Jag är en jättefin och tjejen ju uppför ju er. Ja, helt fantastiskt. Ibland så man bara shit. Det är som, jag har själv hört 3 hundar som kommer in och de bara beter sig jättebra. Man bara, vad hände? Ja, vad ni duktiga. Hittar ni goda grejer eller vad gör ni? Där var goda. Upp, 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 upp. Kom med. Rysingar. Ja, duktiga vi är. Gotte. Ja, det får man. Kan du ha Gotte? Ja, en sån. Oj, så bra. Du är så duktig i butiken ju. Zelda går bara och dammsugar. Oj då. Va? Vad gör vi med den näsan där? Vad gör vi med den? Så duktig ni har varit. Jätte, jätteduktig tjejer. Louise, varsågod.
Lovis. Varsågod. Vill inte alls. Vad? Torsig tjejen. Ja. Vi ska hoppa i poolen och sen ska vi sova resten av dagen. Ja. Jag måste bara säga att jag tyckte Zelda var helt fantastisk. Varsågod tjejen. Zelda, varsågod. När vi var inne på veterinärkliniken. Lovis, varsågod. Och Zelda inte visste vad det var hon skulle göra. Så bara sätter hon sig och tittar rakt på mig. Det är det bästa jag vet. Alltså jag tycker hon är helt fantastisk när hon gör så. Hon blir liksom osäker i en situation. Och hon sätter sig och tittar på mig. Jag tycker bara det är så jäkla duktigt. Jag fattar inte hur jag har lärt henne det. God morgon. Idag är det fredag. Vad är det för datum egentligen? Ingen aning. Men jag filmade inte igår i alla fall. För att då tänkte jag att vi skulle ha en lite lugn dag, vilket vi hade. Och jag vet inte om det är en myt. Gud vad bilden låter. Ställer mig här. Skuggan kanske. Men ja, jag tycker nu i alla fall att efter att valpen har blivit vaccinerad så kan man ju ta det lite lugnt. Så det gjorde vi igår. Vi gjorde ingenting alls speciellt. Liksom. Vi var bara i trädgården hela tiden. Däremot idag kommer vi åka, vi är på väg dit nu, jag bara väntar på Simon. Men vi kommer åka till stranden, fast inte för att bada utan det kommer vara ett event där i helgen. Där Isaks pappa då är inblandad med hans bryggeri och allt möjligt och sådär. Och vi ska åka och titta på dem när de sätter upp sitt tält och så ska de bjuda på lunch typ. Ja, jag vet inte. Hur som helst så blir det lite miljöträning för valpen i alla fall. För att hon liksom kommer ut lite till stan och det kommer säkert vara mycket folk och grejer som prasslar och sådär. Så det kan nog vara hur bra som helst. Så dit kör vi nu, tänker jag. Och sen ser vi vad som händer där. Lovis! Bra! Hej tjejen! Oj, vad du kan! Tur vi har klippt klorna precis, ja. Åh, vilka fina tjejer om att du har. Lovis började skälla på detta tältet här. Så nu ska vi övertala henne om att det inte är något farligt. Vi ska se hur det går. Hej loppan! Och Zelda är ju helt obrydd, så det går säkert bra. Då har jag ett litet tält här tjejen. Se. Ja. Och så var det inga problem. Duktiga, ni är jättebra. Ja, kom då. Jag släpper in mig. Ja. Den är inte farlig den. Den är inte farlig. Så du kan titta. Jag får vara lite belåten. Man kan tänka sig att det är något.
Alltså det är så varmt. Det här blir kanske ett lite tråkigt avslut på den här videon. Men jag kan väl säga att det är lite svårt att filma just nu. För att, alltså jag vet inte om ni kommer ihåg det. Men för ett tag sedan så berättade jag att det snart kommer hända en väldigt stor grej. Och jag har bestämt att på måndag så kommer jag, eller då kommer vi berätta det för er. Alltså måndag för mig, jag vet inte riktigt vilken dag det blir för er. Men ja, idag är det lördag. Så om 2 dagar, då kommer vi berätta det. Och jag känner att hur jag än filmar här nu, vad jag än filmar, så kommer det liksom bara ge fler och fler ledtrådar på vad det är som händer. Så att jag hoppas väl mest att ni har tyckt om de här valpvloggarna. Jag vet inte om det kommer bli rena valpvloggar framöver. Men jag uppskattar allt fint ni har skrivit och sagt om de här och skickat till mig. Jag är hur glad som helst över allt det. Verkligen över förväntan. Och så hoppas jag ju då att ni ser fram emot det här ännu en ny grej som händer. Sen kan jag säga att sen är det slut på nya grejer för i år. Sen får man sträcka. Det var ju att jag startade kenneln. Att vi skaffade Lovis. Och nu då denna tredje ungefär lika stora grejen som händer. Så jag hoppas liksom att ni ser fram emot det här också. Och är lika positiva som ni har varit innan. Om man kan liksom önska det av någon. Men ja. Nu är jag varm och trött och ska jag typ, jag vet inte om jag ska gå och duscha här eller gå och bada kanske jag borde göra. Och så ses vi snart igen då, på måndag för mig, alltså när vi berättar den här lite större nyheten. Hoppas ni ser fram emot det. Tack så mycket för att ni har tittat. Puss, hej!